Omkring 100 personer demonstrerade på fredagskvällen utanför Nordeas huvudkontor för att kräva banken på pengar. Pengar som demonstranterna menar att banken hjälpt förmögna personer gömma från skattesystemet. Det är Facebook-sidan Förmögenhetsskatten som ligger bakom demonstrationen som strax över 700 personer anmälde att de skulle delta i. Emilia, varför har du valt att komma hit och demonstrera utanför Nordeas huvudkontor idag? För att jag tycker att det är helt bisarrt att, att man tar skattepengar, eller pengar som egentligen skulle gå till allas skola, vård. Man skulle kunna ta emot fler flyktingar, whatever. Alltså det finns hur mycket saker som helst som man skulle kunna göra med de här pengarna. Och istället så hamnar de i de rikas fickor och typ också får konsekvenser i, liksom inte bara här i väst utan även i utvecklingsländer. Och alltså alla skulle tjäna på att sluta med de här jävla skattefifflet liksom. Jag är arg och upprörd. För att så som ekonomin är idag så är det de rika som gynnas i många led, nästan alla led. Och i det här fallet så har rika flyttat ut pengar och sluppit åt skatt. Och det blir i längden enorma mängder pengar som smits undan samhället, om man säger. Vad tänkte du när du fick höra nyheterna om Nordea? Det som alla tänker tror jag, att man inte är förvånad. Och den reaktionen att man inte är förvånad, det är ju, talar ju om att det här är systematiskt. Det är någonting som vi har lärt oss, att det här det är så här kapitalismen fungerar. De som är rika, de får mer, de har större rättigheter. De kan till och med i det här fallet sno från samhället utan att det blir repressalier. Vad är det som har gjort dig mest illa berörd? Det är kanske just det här att det är en sån accepterad sak i dagens samhälle. Att fiffla och med skatterna som är pengar som vilket annat. Liksom. Och sen att små folk blir ditsatta av Skatteverket men inte de stora. Det är väldigt tydligt av det här i alla fall. Vad skulle du vilja säga till Nordea? Jag skulle säga att de måste göra någonting med sin ledning som uppenbart har vetat om det här. Det är helt klart. Och egentligen så tycker jag att alla banker borde ta ett steg mot att vara etiska, vilket de absolut inte är nu. Utan steg mot att inte sponsra vapenhandel och tobaksindustri och liknande. Och inte heller skattesmitare i det här fallet. Och vad hoppas du att en demonstration som denna ska kunna leda till? Det här är en liten grupp människor. Jag tror att den stora massan är ju egentligen väldigt negativa till den här typen av verksamhet. Och jag tror definitivt att de här tillställningarna skulle kunna bli hur stora som helst i Sverige också. Om bara förberedelser skedde. Men absolut. Det här är en liten mängd människor som visar sitt missnöje.